Tjenare alla storfiskare! Idag så har jag begett mig till Sveriges sydligaste delar, nämligen Malmö. Och här kommer jag göra streetfiske mitt inne i centrum. Det vill ni inte missa. Fisk! Första kastet! Vad är Malmö mer känt för än kebab och falafel? Dynamit, handgranat. Det är ju så mycket fisk här. Förra gången som jag gjorde streetfiske så var jag i Jönköping och då frågade jag er vad ni tyckte eller vad ni ville att jag skulle åka nästa gång. Och majoriteten av alla de skrev Malmö eller Malmö kanal. Så här är jag, Malmö, men Malmö kanal kan vara ganska svårfiskad. Så med mig, för att jag ska öka chansen lite, så har jag min kompis här som var i Spanien och fiskade abborre med förra gången. Hotan, och han är nog en av dem som har fiskat mest av alla i hela världen i Malmö kanal. Ska vi gå ner och köra då? Yes, då kör vi. Tobias, om du tar en 45 plus ska du få den kronan på huvudet, då är du kanalkungen. Under natten här så har det varit 4 minusgrader och det innebär att det blivit ett litet istäcke här på kanalen och vattnet har kylts ner så att abborren nu på morgonen kommer vara väldigt sega. Så jag kommer köra på det säkra kortet som jag brukar få abborre på så här på våren, och det är en monkey fry på ett sånt här dropshot-tackel som bara kommer kasta ut och fiska super sakta. Kör vi första kastet i Malmö kanal, hoppas vi att det blir gris på direkten här på droppen. Hotan, hur långt det tar innan vi får första fisken? 20 minuter. Jag ska ta en på 5 minuter. Fisk! Första kastet! Vad är det, en abborre? Hotan, så hade inte du lovat stora abborrar idag? Det är stor för vår Malmö. Man kan minst sagt säga att det här börjar bra. När jag var i Jönköping förra gången med slitfiska, då var det här största fisken jag fick under en hel dags fiske. Men nu får jag en sån här efter bara första kastet i Malmö kanal. Så, men jag har för mig att de brukar vara lite större här, va? Det kommer. Ja. Vi börjar med de små. Det är mer spänning. Och så jobbar vi oss uppåt. Precis. Jag visste att den här monkey fryen i den här junebug-färgen skulle leverera. Det är ett säkert kort. Jag tror nog jag kan få en stor på den också. Så hej då lilla abborre, och sen så tar vi din mamma. Jävlar. Ja, fisk. En till liten, men ändå det hugger. Lite större än förra. Ja, fet var den. Det verkar vara riktigt kul att fiska här i Malmö kanal, och titta vad fet den är. Jättefin abborre, så klara ränder. De går in här från havet och sen så går de in här i kanalen. Och sen ska de leka här om typ någon månad eller någonting. Får man sådana här fina. Nu tror jag inte att det tar lång tid innan jag får abborre nummer 3 här. Jag bara köttar på här. Fiska jättesakta. Har vi fiskat här i vad kan det vara ungefär 15 minuter. Men det är ganska trögt, så vi ska ta en bit och ställa med Hotan. Detta är första gången som jag fiskar här i Malmö kanal. Hur är det med fiskekort? Får vem som helst åka hit och fiska? Klart, här är ingen fiskekort. Det är bara fritt fram och fiska. Det är bara att köra på? Ja, precis. Enkelt. Då bara kör vi på till nästa ställe då? Precis. Bakom mig här nu är stället som vi vill fiska på. Men som ni ser här, eftersom det har varit så kallt i natt, så är det is. Och då kan man inte fiska där. Så tanken är att när man är i Malmö och gör streetfiske så måste man äta någonting. Det är liksom hör till streetfiske. Och Malmö känns för 2 saker. Det är kebab och falafel. Så nu ska vi gå och käka lite kebab här. Vad är Malmö mer känt för än kebab och falafel? Dynamit, handgranat, skottlossning, helikopter, polis, allt. Är det kebabmannen som kommer där? Det är kebabteknikern. Titta vad gott här. Det är inte varje dag man får sånt här serverat. Nej, detta är lyx. Det är inga mackor. Då är det bara påt igen, och nu som ni ser så har isen försvunnit. Hur svårt kan det vara att fånga en till fin abborre? Men det är sjukt här i kanalen, Mark. Alltså, det är ju så mycket fisk här. Men de vägrar att hugga. Det finns ingenting vi kan göra. Vi har testat allt möjligt. Det enda som funkar, det är dynamit. Nu, mitt för dagen, så var det riktigt trögt, men vi är redo för eftermiddagspasset. Och det bästa man fixar med Malmö kanal, det är många andra fiskare här också. Och då kan man få lite tips och råd. Och här nu ser en annan som har varit och han har fickat precis en på 39 cm och haft lite andra känningar, så det känns hett nu. Och jag tar och fortsätter med dropshot. Det är det jag tror mest på här. Bara fiskar riktigt sakta. Och börjar de få på någonting annat så kommer jag byta till det. Men jag börjar fram med dropshot tills det händer någonting. Malmö, det var riktigt segt. Jag fick ju på första kastet och 5:e kastet. Men sen ingenting under hela dagen och vi verkligen nötte in i kaklet. Så vi testade en ny stad, en bonusstad här. Så jag och Edvin, vi har samlats här
utanför kyrkan för att gemensamt gå ner till ån. Precis, Tobban behövde lite förstärkning här nu. Så ja, vi tar väl och vallfärdar ner till ån här bakom kyrkan. Den berömda Eksjöån. Och Eksjö, det är faktiskt staden då typ. Eller jag växte upp i Eksjö, Edvin han är lite norr om Eksjö. Men du har varit mycket här omkring. Det är jag. Och ja. Och Eksjö, den stad, en liten småstad. Det finns mycket vatten runt om här. Och sen så genom hela stan så rinner Eksjön. Och den är inte känd för någonting. Men det finns nog en och annan fisk där. Fast den kommer bli känd efter den här dagen för det är stora fiskar, alltså gäddor framförallt. Så vi drar dem bara. Ett bra turisttips för er den här sommaren är besöka Eksjön. Ni kommer få se idag hur bra den är. Nej, men jag taggar, nu ska vi ner och ta dem. Nu tar vi dem, grismött. Här har vi fina Eksjön där jag växte upp och fiskade. Det var barn så här. Och jag vet att här i ån så går det kräftor, det går mött, det går löja, braxar och gädda, ingenting annat. Och den rinner ihop med Hundsnäsen och Kvarholmssjön. Och det är 2 lite större sjöar som har typ de arterna. Och här på detta parti som vi ska fiska nu är det lite djupare. Och det är därför vi har valt detta stället. Och med lite djupare så menar jag att det åtminstone är 50 cm. Och gäddorna här, de är inte jättestora. Så därför tänker jag börja med ett lite sånt här lätt jerkbete. Så man bara kan fånga en fisk. För det är huvudmålet idag. Bara fånga någonting. Men det är skönt och lätt och smidigt att fiska så här inne i stan. Fåglarna anfaller oss här nu. De kommer ju. Som ni ser här bakom är ån väldigt bred, alltså. Man behöver haspel idag för att kunna ha en riktig kastkanon och verkligen kasta över så man kommer över till andra sidan här. Nej, jag skojar bara. Alltså, ån är typ 5 meter bred så man behöver inte haspel. Men mitt haspel är upp till 110 gram. Jag vill ha ett lite lättare spö när det är så här litet vatten. Inte mitt tunga spinnspel liksom. Så jag börjar med den här. En liten Hooligan Roach 15 cm som jag har gjort i Photofish. Så får Tobbe jerka lite så ser vi om vi kan lura någonting på det. Då tar vi första kastet för dagen här. Nu är man spänd. Kommer det hugga eller inte? Ja, jag kom in i vassen här. Alltså det är ingen stor å det här. Kan bara alltså vi hade typ kunnat fiska utan spö här, Tobbe. Vi hade typ kunnat kasta i betet och bara angla in linan liksom. Det gäller att fiska sakta, det är kallt i vattnet. Man inte gör för mycket spinnstopp för det är så grunt också. Nej, inget första kastet, vi åker hem, vi blankar, det blev inget ekon, den var dålig. Tobbe! Jag hade på en! Jag missade, gjorde han! Mitt i snöstormen här. Flyttar ner mig lite. Sjukaste hugget någonsin alltså. Värsta snöstormen bara drog in och då bara kommer en gädda. Alltså det där hugget, det var typ obeskrivet alltså. Det var så sjukt häftigt. Så den här lilla grunda ån bara levererar den här gäddan som kommer som en galning och bara smackar på in vid kanten där. Det där hugget var helt stört häftigt, Tobbe. Du skulle varit med och sett det, fast det får du i och för sig se på min kamera här sen. Han kom först, missade, kastade ut igen, gjorde spinnstopp precis in vid kanten alltså. Så då bara poff kommer den. Det kan vara roligare än vad man tror att fiska i sådana här små stadsåar alltså. Perfekt att springa ner en sån här lokal liten å. Typ när man har lunchrast på jobbet eller någonting. Och inte har så mycket tid. Det är det som är så smidigt med sånt här cityfiske liksom. Det är bara att gå ner och ta några kast. Det var den här lilla orangea mörten han ville ha alltså. Coolt, ska vi ta och släppa i den? Gör det. Bra jobbat här. Tack Tobbe, jag bara kommer och bara drar gris i den här filmen här. Jag tycker det är väldigt intressant på hur många olika ställen man kan fiska och fånga fisk på. Nu är vi bara en liten å här, i en liten stad och får en gädda sådär snabbt. Och sen så innan så var jag i Malmö då och så fick jag borra den där Malmö kanal. Jag tror att var man än bor i hela Sverige så har man närheten till något vatten som åtminstone liknar där vi fiskar idag. Vilket pissväder! Jag och Tobbe är helt ihjälfrusna här efter den där snöstormen som kom. Vi var inte riktigt förberedda på det här. Och vad som är så bra när man fiskar sån här streetfiske, det är att precis bredvid ån här så finns det ett gammalt café. Så jag och Tobbe, vi ska gå till den forntida trästaden nu, gågatan från 1400-talet. Ska vi ta en kaffe där och värma upp oss lite. Och sen fortsätter vi igen. Sen fortsätter vi fiska! Vi kanske ska börja göra matprogram istället. Det är lyx det här. Det är inte ofta jag fikar så bra under ett fiskepass.
ta en paus här. 10 av 10. Gött. Ja, det var gött med lite kaffe här, Tobbe. Det värmde upp kroppen lite. Provar vi en sån här liten Berkeley Silla Flanker. Sen har vi något hårdbete istället. Nej, fisk! Nej! Nej! Jag hade en! Jag trodde det var gräs. Jag grisar i sönder där alltså. Tusan, det bara smackar ju till. Det där var jag inte med på alltså. Precis utanför en liten gren här. Men jag tror ju lätt att det var satt fast. Nu är vi redo på ett nytt ställe här. Och ska prova lyckan här. Det är lite bredare ställe. Nog det djupaste stället på den här ån tror jag. Så här tror jag vi har störst chans att få fisk nu. Även att det är högt på andra stället så kan det hugga bättre här. Vi får se. Fortsätter med den här lilla flankern. Jerkan lite sakta. Så tar vi bara gris. Åh jävlar! Åh vilket hugg! Sjukaste hugget någonsin. Alltså vilket hugg. Den tog på den här flankern som jag bytte till och fick det förra hugget på förut där. Den må ju inte vara jättestor, Tobbe, men alltså vilket hugg. Det där gav mig en riktig adrenalinkick när den kommer så här bara pam vid kanten. Coolt alltså. Ja, det är det som är så häftigt när man fiskar i såna här små grunda stadsåar alltså. En liten parvel här med en liten blodigel på sig. I sådana här små åar behöver man inte gå och fiska en hel dag. Utan det räcker med en timme innan fika, alltså en timme efter fika också. Sen är man nöjd, då har man fiskat av stället. Och detta levererar faktiskt bättre än Malmö kanal. Men Malmö kanal var nog bara en seg dag. Så vill ni att vi ska åka fiska Malmö kanal igen, kanske jag och Edvin, se till att ge en tumme upp och kommentera i kommentarsfältet. Åk till Malmö kanal igen i höst. Så kan ni följa oss på Instagram också och ge er ut i era städer och prova fisket. För det är riktigt kul faktiskt. Ha det bra alla storfiskare! Ha det bra! Tja tja! Tja!